Anders Cornelia Tegnell Wahlgren Ingrosso. Nu är det nog. Ingen orkar mer, ingen pallar mer. Nu är corona slut. Slut? Mm, det var kul ett tag. Det var lite roligt när man trodde att en massa störiga gamlingar bara skulle dö. Det tyckte jag var lite nice. Sen blev det mest hemskt och jobbigt. Ingen orkar mer. Ingen som jobbar i vården orkar mer. Jag orkar inte mer. Vi kan ju tänka lite på mig också. Någon som gör det? Nej, tänkte väl det. Tänk lite på mig. Jag behöver gå runt. Sen, jag är ute i det här vädret. Så jävla baltiskt väder. Jag hade aldrig gått ut i det här vädret. Så den här dagen sitter jag inne vanligtvis. Sitter och tittar på någon skit. Tittar ut och tänker vilka jävla idioter som är ute nu. Men nu måste man vara ute. Titta de här. Jag köpte vita skor häromdagen. Det var ju jävligt smart. De kommer få vara vita länge. Tack som fan vädergudarna. Men varför köper du vita skor där om du inte tror att de ska bli smutsiga? Du, det kallas hopp, kompis. Skaffa lite hopp. Get some fucking hope out there. Mm-hmm. Engelska. Nej fan vad tråkigt det är nu. Jag får inte göra stand-up. Jag får inte... Ja, det är mest det. Resten klarar mig ganska bra utan. Men man får ju vara ute i friska luften och verkligen upptäcka hur roligt man kan ha det bara i naturen. Det blir lite som de hade det förr när de lekte med pinnar och slog varandra i ansiktet med en sten. Det var roligt då med. Och då tycker jag att vi lär oss uppskatta helt andra saker nu. Man uppskattar familjen. Ja, eller upptäcker vilken jävla familj man har. Att nöja sig med det lilla och inse hur lyckligt lottade vi är. Man vet inte riktigt vad man har innan man förlorar det. Kompis, jag visste exakt vad jag hade och det var jävligt gött. Jag vet det nu också. Jag har lärt mig, okej? Vi kan avsluta projektet. Det var ett roligt experiment. Men nu är jag nöjd. Tack så mycket. Tacka, tacka. Tack och bock. Tack så mycket. Tack, tack. Tack, tack. Tack så mycket. Tack, tack, tack. Vi är nöjda med det. Jag saknar att köra stand-up. Jag har en turné i höst. Biljetter på karlsandli.se om ni vill. Tänk om vi får göra den. Då måste ni vara där. Tagga någon som ni vill gå med i kommentarerna. Fan vad fett om det blir av. Vissa vet ju inte hur man är deprimerade. Jag ska ut och springa. Ja, ja, ja.